Här har vi den. En klassisk brun industrikartong. Tidlös, minimalistisk. Den här designen skriker: jag bryr mig inte om att imponera. Jag är här för att leverera. Och leverera, det är precis vad den här skönheten inuti kartongen gör. Så låt oss djupdyka ner i lådan. Allting finns snyggt organiserat här, kan man säga. Ja, det finns egentligen inte så mycket mer i lådan än en quick start guide och en stycke router. Här är OTD 140 och om man tittar på den här routern så ser man att den är, ja, den är diskret och man har inte någon vidare aning om var man ska få in nätverkskabeln och antenner vet man inte hur man ska ansluta och på baksidan finns det någon slags fäste. Men det här ska vi klura ut tillsammans. Jag tror att det första vi ska göra i alla fall är att dra bort den här kapslingsskyddet i botten så vi helt plötsligt får tillgång till ett antal portar. Så vad hittar vi här då? Vi hittar två stycken nätverksportar. En med Power Over Ethernet in, och det är också så som routern matas. Och sen har vi en Power Over Ethernet ut, och det är alltså möjlighet att mata någonting från routern. Den här kan jag se framför mig sitter någonstans och kanske hämtar in en videoström ifrån en kamera och skickar den vidare via mobilnätet. Ström matas ifrån en Power Over Ethernet-kabel. Den har dubbla SIM-platser och sen har den några lysdioder också för 2G, 3G och 4G. Det vill säga, det finns en lysdiod för 4G och för två tekniker som inte längre används. Vi har en 3 pinnars signalstyrkeindikering också. Jaha, och hur ska vi då få in kablarna i den här, tänker ni? Och det tänker faktiskt jag också. Jo, men här finns det då två stycken enkla, vad säger man på svenska? På engelska kallar man det för cutouts i alla fall. Så man kan liksom, oj, ha sönder plasten lite där. Och då drar man in nätverkskabeln där. Och då ska den då ge ett fullständigt IP55-skydd. Och för att montera den här så tror jag att man behöver ha ett stycke universalverktyg, även kallad stjärnmejsel, med en PZ2-klinga på, vad det verkar, om det är det man säger på skruvmejsel svenska. Fästet, en metallbracket, ser ut så. Och den åker av och på helt enkelt när inte skruven sitter där. Du kan böja till de här metallpluttarna för att montera den på någonting som är runt, och då rekommenderar Teltonika att man sätter, kan så sätta buntband runt här eller någon form av kabelklämma eller någonting liknande för att sätta fast den. Eller bara helt enkelt skruva fast den på vägg med, ja, så många skruvar som du tycker känns bra. För den här ska ju sitta uppe några år också. Så det får vi ju helt enkelt ta höjd för att vi kanske orkar sätta i alla fyra skruvarna i hålen. Så, sätt upp den på väggen, montera, sätt tillbaka skruven, dra in kablarna och sätt tillbaka gaveln på routern. Klart! På tillbehörssidan har vi inte jättemycket att erbjuda i vårt sortiment till den här produkten. Vi har inte skruvmejslar, vi har inte jättestora kabelklämmor eller buntband i vårt sortiment. Men det som kan vara viktigt att beställa när du väl är inne på vår hemsida, det är en nätverkskabel för utomhusbruk. För sitter den här ute så funkar det liksom inte med den vanliga gråa kontorskabeln, utan då måste du ha en kabel som klarar UV-ljus, klarar temperatur, skiftningar och, ja, helt enkelt det som miljön och vädret tänker rufsa till din kabel med de kommande 5-10 åren när den här ska sitta uppmonterad. Funktionsmässigt så har OTD 4G LTE Cat 4, så du har alltså en teoretisk hastighet på upp till 150 megabit per sekund i luften. Ja, men den är perfekt för enklare typer av övervakningsapplikationer, den här routern skulle jag säga, eller andra industriella applikationer där du faktiskt får upp routern och kan montera den en bit upp, vilket ju gör att signalstyrkan blir maximal, för du har ju router och antenn sammanbyggt. Power over Ethernet in, power over Ethernet ut, så det gör att du kan mata andra övervakningskameror eller accesspunkter eller wifi-enheter eller vad det nu kan vara.
Du har watchdog-funktioner i den här som alla andra Teltonika routrar som gör att den startar om vid problem. Du kan nå den på distans med hjälp av Teltonikas Remote Management System, RMS och så vidare. När det gäller prestanda så är den här routern byggd för pålitlighet och driftskontinuitet. Den har en 580 MHz MediaTek-processor och 128 MB RAM. Och det gör att den kan hantera flera olika uppgifter samtidigt utan problem. Som jag nämnde tidigare, 4G, 150 megabit per sekund. Extrema temperaturer är inget problem. Som de allra flesta Teltonika-enheter så klarar den här minus 40 till plus 75. Och den är IP55 klassad. Jag tror att den här routern är avsedd för dig som vill ha en pålitlig, robust utomhusrouter. Du kan använda den i olika IoT-lösningar, fjärrvakning, kameralösningar, helt enkelt där stabilitet och tillgänglighet är avgörande. Så oavsett om det handlar om någonting inom jordbruk, inom industrin, inom säkerhetssystem, inom energiförsörjning eller liknande så kommer den här routern att leverera grundprestanda där den behövs. Behöver du ha högre hastigheter, ja men då är det en 5G-lösning du ska titta på. Vilka alternativ då? Ja, vi har till exempel en som heter Ubiquiti UMR Industrial. Den kan också vara ett alternativ. Den routern den har dessutom Wi-Fi och den kan likt den här monteras på olika typer av rör, vägg eller även dinskener. Vill du hålla dig inom Teltonika-familjen så kan du också välja en RUT 200 som installeras i till exempel ett QMAX eller QSpot-kabinett. Det vill säga en antenn och kapsling sammanbyggd i ett där routern kan monteras på vägg eller maströr. Jag sammanfattar OTD 140 som en kraftfull och robust 4G-router för utomhusbruk och power over Ethernet-matning. Den här routern den kan beställas med eller utan Power over Ethernet-aggregat. Så glöm inte att beställa rätt produkt på vår hemsida. Om du blev sugen på att beställa en OTD 140 för ditt nästa projekt så går du in på vår hemsida www.induo.com och så klickar du hem en OTD 140. Tänk på att se till att du får en enhet som har med sig ett Power over Ethernet-aggregat. Och glöm inte den viktiga utomhuskabeln så att du inte får något problem med miljön längre fram. Om du vill veta mer innan du beställer så kan du chatta med vår kundtjänst dagtid på hemsidan och du kan dessutom höra av dig till oss och boka ett möte med någon av våra experter om du har ett lite större projekt till exempel.